Sen måste jag fråga också, spelaren Collen som är här, vad har du fått för intryck? Nu var inte jag här på träningen igår för att det har varit en sån här SEF-konferens igår, så jag såg inte träningen då, men nu har jag sett den träna idag. Och det är en spelare som idag tycker jag visar på en stark spelare. Han är ju bra byggd, var duktig i sitt targetspel idag. Det var väl ungefär det han ser. Men han, jag tycker att han ser spännande ut rent hur han är byggd, hur han fysiskt ser ut. Verkar ha en bra mentalitet, och det har jag också sett i hans live-match jag sett borta i USA. Men som sagt, det är inget som är aktuellt för oss nu, utan det är en bekantskap för ja, att följa under sen hösten och se. Han går ut skolan till vintern, så får vi se om det kan vara någonting. Så det är mer att lära känna varandra. Tackar så mycket.